Det hinner, kom då. Vad händer? Nej. Välkomna till Underdogs. Är du med då, man? Programmet där sju hundar och deras kända ägare möter sitt livs utmaning. Det är bara att hoppas att de andra är sämre. Inte kissa här. Sista hindret. Bra! Flyger in! Målgång av världsklass. Kommer Viking att somna vid ett hinder? Kommer Anders Bagge kunna hålla flåset uppe längre än halva banan? Bra! Hur tar vi då? Hur tror jag ska ha ner det? Välkomna till Underdogs. Yeah!